Örgryte IS, Sveriges anrikaste fotbollsförening, fyller 125 år i år. Detta firar vi genom att ge er supportrar en gratis match den 25 september klockan 7 på Gamla Ullevi mot Utsikten. Kom och stötta oss i kampen mot Superettan 2013. Du som företagare eller privatperson var med och stöttade ÖIS i den här 125-årsmatchen. Kontakta mig.